Vill du bli en bättre konflikthanterare? Vill du ha verktyg så att du kan hantera konflikter som kan uppträda i skolan? Då tycker jag att du ska gå den här utbildningen. Jag som håller utbildning heter Stefan Hertz och har många år erfarenhet i skolan. Jag har jobbat över 30 år som lärare i skolan. Jobbat väldigt mycket med utbildningar om ledarskap till skolor och utbildar också i konflikthantering. Jag kommer ge dig väldigt många olika pusselbitar som du själv kan sätta ihop till verktyg som du kan använda i konflikthantering. Jag kommer också hänvisa till andra personer som kan hjälpa dig med de här pusselbitarna. Jag tror att du efter den här utbildningen kommer bli en bättre konflikthanterare. Så välkommen till den här utbildningen.